När man tar sig an en sån här investering från kundens sida så förväntas det en hel del. De här maskinerna ska levereras, de ska överlämnas, de ska justeras, det ska optimeras. Och det kommer inte släppas på något sätt här, utan detta kommer följas upp. Detta här kommer ju bli ett tydligt exempel och referens på att vi är definitivt en att räkna med på marknaden. Först och främst så har vi haft ett gott samarbete med Wittgen Group. Och då kände vi att det var en naturlig grej att köra med Klemann-krossar som också ingår i Wittgen Group. Och en viktig del i det hela för framtiden då, det går ju mycket åt el. Och alla maskinerna som Wittgen har här går att köra på el. Då. Så det är ju tanken att vi ska göra det också. Då. Och servicen är ju jätteviktig, att man får hjälp när man behöver. Vårt ledord är ju close to our customers, nära våra kunder. Och vi vill vara marknadsledande, både på som sagt, maskiner, tekniska innovationer, ledande på reservdelar och ledande på service också. Men det engagemanget som finns i vår firma och med vår personal och med Wittgen och med alla tekniker som de har liksom det och den stöttningen som finns från Tyskland och all den hjälpen har fått, så det är, vi ser inte att det ska kunna gå något fel. När vi drar igång en hel sån här linje så har vi en uppstartsprocedur som inkluderar det hela affären. Först är egentligen en grovinställning, ställa upp maskinerna, rigga upp var de ska stå alltihopa, planera materialflödet. Sen har vi en finjustering för att tweaka in hela processen, ta i beaktande då materialprover då och hela tiden i ett nära samarbete med Assos-laget och deras laboratorium. Vi har en tydlig checklista för var maskin som ska gås igenom kring säkerhet, underhåll, hur man ställer in maskinen och simulerar lite felsökning och den biten också så att kunden och operatören får själv testa och gå igenom de här stegen. Start release button. När vi lämnar maskinen så vet operatören om hur han ska handha maskinen och det är inte bara ett processtänk. Men det är väldigt mycket också underhålls- och säkerhetsaspekten som är viktig här i det hela. Ja, de har ju varit med här nu ända sedan vi började plocka ihop maskinerna. Så jag har fått vara med och hjälpa till att sätta ihop dem. Och de visar hela tiden hur det ska fungera. Man lär sig mycket på detta när man justerar. Och det får man vara med på hela tiden med. Så det är jättebra. Detta är lite nytänk med Klemann och sånt här tycker jag. Man kan inte bara tänka i det gamla utan man måste tänka lite framåt med. Nu här så kommer vi efter överlämningen låta Assos-laget köra detta här. Vi stämmer av kontinuerligt för att se så att allting funkar. Och sen är det ju en uppföljning vi kommer att göra här nu efter en tag där de har kört. Och få se resultatet, vad det innebär då. Vi har ju varit igång här nu under en period. Maskinerna har körts in. Vi har också gjort en hel del kundanpassningar. Det är ju en satsning från Assos-bolagets sida att kunna få en kontrollerad krosslinje från en och samma leverantör. Så de har liksom möjligheten att vända sig till en och samma för att få den hjälpen och supporten som behövs. Vi säljer inte bara maskiner utan det följer oss med så mycket mer annat. Där är en tydlig samarbete som man ingår i när man väljer att vi är där under hela resan. Min roll i det här är att våran kund, Assos-bolaget, kan ha frågor och frågeställningar eller bekymmer. Då kan de med ett enkelt telefonsamtal ringa mig och många gånger så löser vi bekymren redan på telefon. Och här så har du då dina funktioner på maskinen.
Det underlättar ju för dig. Flera av maskinerna här ute är utrustade med ett telematiksystem. Det möjliggör för oss och för kunden att på distans kunna övervaka och följa maskinerna. Fall det är några felkoder så kan jag se vad de innebär och jag kan hjälpa kunden att rätta till dem. Det har varit en otroligt utvecklande resa. Vi har lärt oss tillsammans med asfaltbolaget och vi har lärt oss av varandra. Och framförallt utvecklas tillsammans. Vårt mål är ju att de här maskinerna ska fungera bra och ha en nöjd kund. Och det finns inget roligare än att vi får en nöjd kund i slutändan. De har varit behjälpliga liksom att fixa nya nät och de har varit här och ställt in maskiner, attackvinklar och hastigheter och gud vet allt vad de har gjort för att kunna få fram det bästa materialet. Så det har fungerat himla bra. Vi har aldrig behövt stå still längre tider för att sitta och vänta på dem utan det har löst sig bra. Vi hade ju en gammal cross innan då som var lite sämre kapacitet och vi hade lite blandade märke på krossarna och sånt. Så nu har vi liksom samma märke, samma support rätt igenom. Så det känns väldigt tryggt. Vi är en liten outsider, men våga testa oss, våga utmana oss, våga testa Clemans blå-vita maskin. Det är bra grejer och bra support. Det är det viktigaste för vår del, liksom att få supporten och servicen. Det känns jättebra.